Nu avgår Järnvägspodden. Men hej och välkomna tillbaka till Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen, med mig Ulf Karlsson. Och mig, Jörgen Lindgren. Vi snackar nystart alltså, och jag har ju fått en ny parhäst i studion. Det kanske är med en blandning av premiärnerver och semesterhjärna som det nu är dags för höstens första avsnitt. Ett avsnitt som faktiskt präglas av gränslandet mellan sommar och höst, semester och arbete och trafikledning och planering. Jag är ju lite nyfiken där. Vilket gränsland du befinner dig i, Jörgen? Ja, det är lite Twilight Zone. Det är väl mellan premiärnerver och poddrutin kanske. Okej. Men våra gäster är däremot enklare att placera in på kartan. Vi har träffat Ann-Sofie Granberg som får sammanfatta sommaren som bestått av spridda skurar med bra punktlighetssiffror, men även några större händelser som har ställt till det. Just det. Och så får vi möta Daniel Gebara som håller på att bygga upp en ny sektion på verksamhetsområdet trafik. Och han lär oss även det nya ordet, automagiskt. Precis. Men först, ett återseende och en flashback från min egen premiär som programledare och ett ämne som faktiskt fortfarande är lika aktuellt. Det handlar om kvalitetskoder, och vi har träffat Johnny Tilgrim som ju var aktuell i media under augusti. Tågorder är uttagen och signalen lyser grönt, så då åker vi. Och vi börjar hösten med ett ständigt aktuellt ämne. Och Ulf får en något nostalgisk ton, för när det handlar om kvalitetsavgifter sträcker vi precis som 2016 fram mikrofonen till ingen mindre än Johnny Tilgrim, och jag är chef för en sektion som heter Eftermarknad. Du och jag träffades ju när jag var helt ny i de här poddsammanhangen december 2016. Jag är nästan sådär att jag inte vill nämna det, för ljudkvaliteten och programledarinsatsen var minst sagt sådär. Tack och lov ligger det där avsnittet bara på webben nu. Vi får se om vi hittar någon lucka där vi kan putsa ljudet. Men hur eller hur, då pratade vi i alla fall om en workshop och ett kommande torrsim fram till våren 2017 gällande en av kvalitetsavgifterna, FAT, följdförseningar, annat tåg. Stämmer fint. Ja. Alltså, men vad är status i frågan idag? Den dök ju upp nu i media här i augusti. Det gjorde ju det. I december 2016 så genomförde vi en workshop i Göteborg. Det var Trafikverket och det var många järnvägsföretag som var med på den workshopen. Vi, utifrån påhittade händelser, så försökte vi utreda om man kan bestrida en FAT som man har fått som järnvägsföretag. Och det här gav vid handen att det är alldeles för komplicerat för järnvägsföretagen idag att kunna överpröva en sån här FAT-kod. Komplicerat 2017, men lika komplicerat idag 2019. Ja, vi har inte kommit så långt i bland annat MPK och andra delar som behövs för att göra det bättre. Så att vi kom fram till att det är inte möjligt att föra in en avgift på koden, även om vi och branschen vill göra det på sikt. Så är det inte möjligt idag. Vilka andra förändringar på kvalitetsavgiften är gjorda de senaste åren, och är det några förändringar av avgiften på gång? Varje år så gör man förändringar. Man tittar på om man ska höja avgifter och göra vissa andra förändringar. Så att avgifterna har höjts, och det är alla avgifter. Men främst är det de ensidiga avgifterna, det vill säga de som Trafikverket betalar till järnvägsföretagen när vi orsakar störningar över 30 och 60 minuter. De har höjts ganska rejält, och främst för godstrafiken. Vi har en ny orsakskod som har införts också. JUK, som det så fint heter. IUK. Ytterligare utredning krävs. Den är också införd, och det kommer sig av att vi måste ju följa EUs direktiv kring vilka koder vi har. Du sa att de här avgifterna hade höjts lite. Jag funderar bara på, är det ett nollsummespel idag? Eller är det någon part då, antingen järnvägsföretagen eller Trafikverket, som betalar mer än den andra? Det är det. Det är Trafikverket som betalar ut mer pengar till järnvägsföretagen då. Han nämner ju i granskningen här nu som var i augusti att avgifterna var för låga. Skulle det vara någon skillnad om avgifterna höjdes? Säkert. Kvalitetsavgifter är ju en incitamentsmodell. Och det är ju så att när avgifter höjs, då blir det ju mer intressant för de olika parterna att vidta åtgärder. Det ser man ju. När vi införde de här 2010, då tror jag att det kostade 5 kronor per förseningsminut. Nu är vi uppe i 75. Och det blir ju mer tryck i frågan. Vi har ju infört sedan ett år tillbaka ekonomisk skada, regress. Trafikverket föreslog när regressen infördes att vi istället skulle höja kvalitetsavgifterna. Men så vart det inte utfallet.
Det kanske är såklart för vår målgrupp, men vad är skillnaden på regress och kvalitetsavgifter? Regress eller ekonomisk skada, det är en möjlighet för järnvägsföretagen att regressa den kostnaden som uppkommit i och med att vi har orsakat störningar, till exempel mat och dryck till resenärer eller förlorat eller förstört gods eller restidsgarantier. De kostnaderna kan föras vidare till oss. Så det som knyter ihop dem är att innan vi betalar ut ersättning för ekonomisk skada, då ska vi dra av redan eventuellt utbetalda kvalitetsavgifter. Så på så sätt hänger de ihop och bägge är incitamentsmodeller. Hur fungerar samarbetet med järnvägsföretagen? Samarbetet kan bli bättre. Det är alltid känsligt när man pratar och jobbar med pengar och incitament. Det är ett känsligt område. Mot mindre aktörer kan en stor avvikelse slå hårt. Så att det är känsligt och vi behöver bli bättre i branschen rent generellt på att samarbeta, och speciellt när det gäller kvalitetsavgifter och orsakskoder. Vi behöver fokusera vart är det vi behöver göra förbättringar, och vi behöver göra det tillsammans, för det är samarbete som är vägen framåt. Kommer järnvägsföretagen med mycket inspel vad de tycker bör justeras och förändras med kvalitetsavgifterna, och hur gör de det i sådana fall? Det gör de. Det kommer upp i olika branschforum till exempel. Det råder i vissa fall oenighet om hur vissa koder ska appliceras, alltså i vilka typer av händelser, för det påverkar ju kvalitetsavgifterna. I de fallen vi inte har kommit till samförstånd så har det ju blivit en överprövan via Transportstyrelsen. Och där har vi ett antal fall som har varit eller som är på gång nu. Och det är i grunden positivt. Kommer inte vi överens, Trafikverket och järnvägsföretag, då är det bra att vi får ett klarläggande från Transportstyrelsen. Jag brukar i intervjuerna försöka få med en fråga om vi gör internationella jämförelser i olika ämnen och så. Och då tänker jag, alltså, har andra länder motsvarande system? För det är ju ett EU-direktiv i grunden. Men har vi tolkat det på samma sätt? EU-direktivet, SERA-direktivet då, är väldigt, väldigt övergripande. Så att det talar om på en generell nivå hur det ska vara infört. Sen har man gjort olika. I England, deras modell tar ett grepp om alla händelser. Där är det infrastrukturförvaltaren som får betala kvalitetsavgifter för personpåkörningar. Sen har de en överprövan som är komplicerad, om vi säger så. Tyskland, där är det vissa linjer man bara betalar kvalitetsavgifter på. Närmast är väl Belgien i hur det ser ut i Sverige. Handen på hjärtat, Johnny. Har eller kan avgiften bidra till en bättre punktlighet? Det är jättesvårt att statistiskt visa att kvalitetsavgifter har gjort den skillnaden. Och det beror på att vi gör så många olika initiativ för att förbättra punktligheten. Man kan säga så här, om jag inte trodde att det hade haft en påverkan, då hade mitt jobb de senaste åren varit ganska mycket förgäves, och det är inte så jag funkar. Jag tror att det har en påverkan, och man märker det också för att det är ett fokus på de här frågorna, både inom Trafikverket och hos järnvägsföretagen. Har du någon tanke på hur man skulle kunna följa upp och liksom identifiera vilka effekter det har? Det går att mäta på olika sätt. Där tror jag att man behöver göra ett branschövergripande tag för att se liksom hur man kan analysera. För att det är inte bara Trafikverket som gör åtgärder, det gör jag med järnvägsföretagen. Det har ju funnits ett annat projekt som är kvalitets- och kvalitetsarbetet, kopplat väl just till orsakskodningen. Hur hänger det ihop med avgiftsfrågan? Kvalitetsarbetet hänger ihop på det sättet. Det projektet, ska man säga, är nedlagt. Och man har flyttat ut de här arbetsuppgifterna i linjen, så att det drivs i olika delar i Trafikverket. Det är ihopkopplat så att syftet med det är bland annat att förbättra orsakskoderna och kvaliteten på inrapporteringen. Och det är orsakskoderna som ger vid hand vilken avgift det är. Så att man ska göra om orsakskodslistan och tillhörande principer ganska ordentligt, och det arbetet pågår. Har vi glömt någonting? Är det någonting som vi inte har varit inne på som du skulle vilja få med? Det är ju som sagt en aktuell fråga. Det är ju det. Det finns kanske ständigt aktuell, vad vet jag. Så är det. Den är alltid lika spännande, tycker jag i varje fall. Mm. I den här rapporten från VTI som kom 2016, det finns tre huvuddelar i den egentligen. Det ena var att det ska bli bättre kvalitet på datat. Det vill säga att omledningståg och sånt måste tas med också, vilket det inte gör idag. Och där har vi MPK. När det kommer så har vi större möjlighet. Och sen var det då att vi skulle föra in en kostnad på orsakskoden FAT, följdorsak annat tåg. Och där har vi varit inne
på att göra det. Och sen att vi ska koppla kvalitetsavgifterna mot underhållskontrakten. Det var den tredje och sista delen som pekades på i rapporten. Och där pågår diskussioner och man ser över de möjligheterna nu när man förnyar kontrakten och skriver om dem. När rapporten kom, var det nyheter för er? Nej, det var det inte. Det här var saker som vi kände till och som man jobbade på till viss del redan. Men det är alltid bra att få en rapport där man får en utomstående syn på det. För det blir ju inspel som inte vi kanske har tänkt på. Och vad är det som krävs då av Trafikverket för att kunna införa koden FAT? För att kunna införa en avgift på den så måste vi ge järnvägsföretagen en rimlig chans att bedöma om koden är rätt satt. Och det kan vi först göra när vi har exempelvis MPK på plats. För då blir det mer översiktligt. Idag skulle det bli en administrativ ålaga som är hysterisk. Det är inte möjligt, det är inte rimligt. Då återstår väl bara att säga tack för att du tog dig tid att ställa upp i Järnvägspodden och lycka till med arbetet. Tusen tack. Precis som förra året tänkte vi att den här höstens första avsnitt bör innehålla en sammanfattning av den gångna sommaren. Det kommer handla om punktlighet, om planering och om trafik. Vem ringer man då? Jag heter Ann-Sofie Granberg. Jag är biträdande chef för verksamhetsområdet trafik på Trafikverket. Det vill säga det är vi som jobbar med trafikplanering och trafikledning. Välkommen till Järnvägspodden. Tack. Vi hade ju en tanke här om att vi vill försöka summera sommaren nu när podden drar igång efter sommarlov. Och det känns som att det är ett uppdrag vi med varm hand lämnar över till dig. Hur skulle du vilja summera sommaren? Ja, men jag tycker att det har gått ganska bra. När vi tittar på statistiken så har vi faktiskt relativt bra punktlighet. För persontågen, om vi tittar på juli till exempel, så låg det på 92,6%. Och då är det mätt i det vi kallar SDM. Det vill säga vi räknar in inställda tåg också. Och då ska man komma ihåg att antalet persontåg har ökat väldigt mycket. 23% sedan 2013. Även godstågen har haft bra punktlighet. Högsta punktligheten i juli sedan länge. Den tredje högsta sedan vi började mäta i januari 2001. Sen är vi naturligtvis inte nöjda. Vi har fortfarande en hel del att arbeta med och vi kan bli bättre. Vi behöver trimma det här och det finns ju naturligtvis dippar även den här sommaren. När vi tittar också på snabbtågen, Västra Södra stambanan, så tycker vi att Västra stambanan har gått riktigt bra. Vi mäter ju på en mängd olika sätt och när vi tittar på punktligheten mätt per vecka så varierar det mellan 88,6% och 96,2%. Vad är det som har gjort att det har gått så bra då? Vad är de viktigaste orsakerna? Ja, det är väl lite olika delar. Det är klart att förra sommaren då hade vi det ju riktigt jobbigt med det extrema väder vi hade. Det var ju mycket torrt och varmt och det gjorde ju att vi hade extremt mycket bränder som påverkade trafiken och solkurvor. Nu har vi ju i år haft en mer normal svensk sommar. Så det ska vi komma ihåg att det är en väldig skillnad om vi jämför med förra året. Men sen är det också så att vi har jobbat systematiskt. Vi har varit i ett intensivt arbete för att koordinera och planera i detalj. Och det gäller både internt i Trafikverket med alla våra delar av verksamheten. Med planeringsverksamhet, med underhåll och investering och trafikledning. Och det gäller också samarbetet i branschen. Och vi gör ju det här i olika tidsperspektiv. Både på lång sikt, mycket lång sikt och ner till tågplanarbetet. Men det gäller ju också att vara beredd när det blir störningar. Att i förväg ha funderat igenom hur vi ska hantera olika typer av störningar så långt det nu går att vara förberedd. Och att alla står på tå. Då finns det ju två händelser som på något sätt poppar upp här. Dels en händelse i Vätteryd och nu väldigt aktuellt en brand i Hässleholm. Hur går dina tankar kring den typen av exceptionella händelser? Båda de här händelserna berör ju södra stambanan. Och när vi tar det som hände i Vätteryd, det var ju en neddriven kontaktledning och brand i ett teknikhus. Och det här ligger ju mellan Hässleholm och Hör. Skedde den 19 juli. Vi hade trafikstopp i 3 dagar. Vilket ändå var relativt kort tid med tanke på de skador som var på anläggningen. Och där tyckte vi att vi hade ett bra samarbete i branschen och ett bra samarbete
med både entreprenörssidan och järnvägsföretagen för att få till det så bra det nu gick i den situationen. Sen har vi ju den här veckan haft en väldigt olycklig händelse med branden i ett godsmagasin intill spårområdet i Hässleholm. Och vi har fått mycket omfattande skador och det handlar om spår, det är signalsystem, det är kontaktledningar. Så det ställer ju till mycket problem. Men då är ju det här samarbetet vi har byggt upp i branschen oerhört viktigt för att hantera det ändå så bra som det går. Vi pratade alltså med Ann-Sofie Granberg om sommaren 2019, men den här blev det lite strul med ljudet, så att den här frågan vi ställde nu, den försvann. Så jag tar den en gång till. Hur tycker du att samarbetet har funkat med våra entreprenörer och operatörer? Ja, men jag tycker att det blir bättre och bättre. Jag tycker att vår gemensamma planering förbättras och det handlar ju om flera olika delar. Att inte ha planerade banarbeten som inte tas ut, att man gör sina banarbetsanpassningar av tåg i tid för att inte belasta vår korttidsplanering med det, för de behöver vi för så mycket annat. Att undvika beställningar till korttiden som är osäkra, därför att det tar annars våra planerares tid i onödan. Och sen att vi hittar, att vi är förberedda för att prioritera både vid störningar och situationer vi kan komma in i där vi behöver gemensamt komma överens om vad som är viktigast. Att vi alla är förberedda på det och går in i diskussioner och var beredda att ge och ta. Och så handlar det om det här koordineringsarbetet mellan banarbeten och trafik, där vi på Trafikverket naturligtvis är en jätteviktig aktör, men där vi alla behöver komma överens och var och en gå in utifrån sin roll och sitt ansvar. För punktlighet är ju något som vi ansvarar för gemensamt i hela branschen. Du nämner det här med att det är mycket banarbeten som inte tas ut. Görs något arbete? Varför, vad orsaken är varför de inte tas ut? Ja, vi har tittat på det i lite olika sammanhang och det finns nog flera orsaker. Men en grundorsak tror jag är att vi inte har tillräckligt god planering från alla olika håll. Att vi i god tid behöver veta hur ett banarbete ska bedrivas för att också veta när man behöver tid i spår. Så att den tid som inte behövs för banarbetet kan göras tillgänglig för till exempel tåg. Och det är också så att den här processen för hur man hanterar kapacitet, den har ju varit ungefär densamma under mycket lång tid, även om vi har lappat och lagat och justerat lite hit och dit. Medan vår verklighet i form av en bransch med olika aktörer och en omvärld har förändrats oerhört mycket. Robust trafikering har ju varit en viktig framgångsfaktor i vårt arbete. Kan du beskriva vad det är och hur det har bidragit? Robust trafikering, det är ju ett sätt att jobba tillsammans som vi har arbetat fram för att kunna jobba ännu effektivare med aktuellt trafikläge. Och det innebär att representanter från alla delar i Trafikverket och kommunikation som en viktig del träffas regelbundet för att gå igenom situationen, titta vad som händer den kommande veckan, kommande veckorna. Få säkerställa att vi får ihop både trafik, tider i spår, återställning efter störningar. Och att vi gör det med fokus på de mest strategiska banorna som är södra och västra stambanan. Men också Stockholm, Uppsala och också omledningar kopplat till det här. Så att vi får en bättre balans mellan banarbeten och trafik och att vi har en mycket noggrann planering och mycket noggrann riskhantering när vi behöver det. Och med det här som en bas så har vi ju betydligt bättre förutsättningar än vad vi haft tidigare att då gå in tillsammans och arbeta med branschaktörerna när något inträffar. Så att jag skulle säga att det har hjälpt oss en bra bit på väg. Vi är inte färdiga, vi kan göra mer, vi kan utveckla det ytterligare säkert. Men vi har kommit en bra bit på väg. Och hur jobbar vi vidare för att bibehålla de här goda siffrorna resten av året? Vi jobbar vidare med de arbetssätt vi har kommit igång med. Att ha de här systematiska riskanalyserna och avstämningarna för att koordinera oss. Ha en bra dialog med hela branschen. Att alla står på tå utifrån sin roll och sitt ansvar när något inträffar. Vi behöver också jobba mycket med de hastighetsnedsättningar vi har. Och där har vi bland annat med hjälp av robust trafikering jobbat på ett bra sätt de senaste åren. Och vi ser ju att det också har påverkan på punktligheten att vi har färre hastighetsnedsättningar. Och särskilt där det har stor
trafikpåverkan. Så där har vi ju inom Trafikverket lyckats göra bättre prioriteringar för hur vi åtgärdar det som behöver göras. När du är inne på prioriteringar där, och när den här typen av händelser inträffar, är det lätt att komma överens om hur vi prioriterar trafiken, vilka tåg som ska gå, vilka plockas bort och så vidare? Det är ju ingen lätt fråga, och det handlar ju om att hela branschen måste vara beredd att ge och ta. Men jag tycker att det också går bättre och bättre, och att vi lär oss från alla parter hur vi ska attackera den problemställningen när det dyker upp. Du har ju lämnat över stafettpinnen för TTT. Saknar du det, och vad är det för frågor som upptar din tid nu? Ja, jag tyckte ju att det var ett väldigt roligt uppdrag att ansvara för branschsamarbetet tillsammans med TID eller TTT. Men det är ju tur att jag träffar branschen ändå i olika sammanhang. Det gör jag ju i rollen som biträdande verksamhetsområdeschef, och det är bland annat ordförande för regelbundna ledningsmöten mellan Trafikverket och branschföreningen Tågoperatörer. Sen har jag också de här senaste månaderna varit tillförordnad avdelningschef för trafikplanering, och har ju då också förstås haft kontakter med branschen. Så att sen jag lämnade TTT så har jag haft ganska fullt upp med annat och jobbar ju med i grunden samma frågor kring att säkra en god punktlighet tillsammans med alla berörda. Och kommer ju fortsätta att göra det, och kommer också fortsätta träffa branschen fast i lite andra konstellationer. Och jag följer TTT-arbetet och är ivrig påhejare. Det har ju inte gått så lång tid nu sedan trafikledning och trafikplanering hamnade under samma tak. Ser du som kom från trafikledning på planeringen på ett annat sätt nu? Ja, jag tycker att vi redan ser positiva effekter av det. Mycket handlar ju om att ha förståelse för helheten. Och själv har jag lärt mig mycket om trafikplanering under våren och sommaren. Och det handlar också om att kunna stötta varandra när det kör ihop sig. Det har vi gjort tidigare också. Men det är ändå lite lättare när man tillhör samma organisation och har samma ledning. Jag tycker att vi ofta hjälps åt på ett mycket bra sätt, och jag ser att vi kan göra ännu mer som blir positivt för punktligheten och för vårt järnvägssystem i grunden. Man får i alla fall säga att ni har fått en härlig start då, med den bästa julisiffran sen åtminstone 2013 då, när SDM infördes. Ja, absolut. Och det ska glädjas åt. Man ska ta vara på det positiva. Då får vi från Järnvägspodden tacka för en bra sammanfattning av sommaren och önska en trevlig höst. Punktlig höst, dessutom. Tack själva. Spårändring. Som en bro över mörka vatten, eller som ett kitt mellan planering och trafikledning. Där har ni kanske en inre bild av vad den nya beredande funktionen på Trafikverket ska bidra till. Det hör inte till vanligheterna att någon enträget ber om att få vara med. Vi är ju ändå en rätt liten och i vissa ögon rätt nischad podd. Va? Men om nu någon gör det, vem är vi i sådana fall att neka medverkan? Vi säger därför hej och hallå till Daniel Stefan Gebara, sektionschef beredande funktionen, som är en del av nationell operativ ledning. Då. Välkommen till Järnvägspodden. Tusen tack. Och nu, Daniel, håller du på att bygga upp en ny funktion på Trafikverket. Vad kan du berätta om den? Den beredande funktionen är då en del av NTL. Och tanken är att vi ska jobba i gränslandet mellan TPS och Iconis och förädla data när det gäller främst skydd, specialtransporter, växling, spärrfärd och tågfärd. If it ain't broken, don't fix it är ju talesätt. Vad är det för problem som den här nya funktionen ska fixa? Vad är problemet som beredande funktion är lösningen på? Ja, ganska enkelt skulle man kunna säga att funktionaliteten idag finns ju inte från att mellan just TPS och Iconis, att informationen förs över sådär automatiskt, så som jag brukar kalla det. Så tanken är ju då att vi behöver göra det manuellt. Men det vad man får med i den här lösningen är ju då den här handpåläggningen manuellt av en medarbetare, där också möjligheten till att hitta fel i ett tidigare skede.
möjliggörs. Är det en temporär lösning det, att det är ett manuellt steg, eller vill man på sikt automatisera? Man vill alltid automatisera det. Så det finns ju såklart, det har pågått en utredning om hur den beredande funktionen i framtiden ska ersättas av det. Men det man ser med det här är att det finns ju fler synergier som den beredande funktionen skulle kunna göra. Så det pågår ju även ett arbete att försöka aktivera oss i andra saker. Kan du ge exempel? Kan steg vara ett sånt exempel som ni arbetar med? Absolut, absolut. Det är ju ett jättebra exempel. Steg är ju någonting där vi sneglar på, eftersom att det har ju kommit ett beslut om att man ska rulla ut digital graf. Och där ser vi synergier, till exempel att kunna göra handpåläggningen när det kommer just till skydd och tågfärder, att kunna föra in dem i tidigare skede. Och om det är så att vi upptäcker konflikter och återkopplar dem då till planering, så att vi hinner åtgärda det innan det når produktionen. Hur många ska ni bli? Och när drar rekryteringen igång? Ja, precis. Vi har haft vår första rekrytering faktiskt. Så vi har just nu 2 medarbetare som sitter i Norrköping. Tanken är ju att nästa rekrytering ska gå igång någon gång i höst här, förhoppningsvis. Och då kommer vi börja med att rekrytera i Ånge, i och med att lokalerna där är färdiga. Och vad kommer befattningen vara på dem som ni rekryterar? Det är ju en miljon kronors frågan. Vad ska vi kalla oss? Vi har pratat någonting om stegplanerare är ju en term som vi leker med. Men det är fortfarande oklart. Så det får funktionär? Funktionär kanske till och med. Är det så att tjänsten är en blandning mellan tågklarerare och trafikplanerare? Och att den gamla kurvan är på väg tillbaka? Alltså grejen är, jag är ju för ung för att känna till den gamla kurvan. Men det finns nog många som gör det. Alltså visst, någonstans jobbar du i gränslandet däremellan. Sen funktionen i sig kräver inte att du har varit trafikledare eller trafikplanerare i grunden. Utan vi har ju tagit fram en egen utbildning, så vi ska kunna utbilda egentligen folk som kommer från gatan. Du var ju inne där på några områden som ni, 5 stycken tror jag det var, som ni ska jobba med. Vilket tidsspann är det ni kommer titta på då när det gäller växling, skydd, tågfärd, specialtransporter? Än så länge, allting som inte är på produktionen ska vi försöka på något sätt fylla in eller manuellt föra in. Vad vill du skicka med nu då till de som lyssnar på podden? Ja, men jag skulle vilja säga så här, delvis att man ska se det som en utmaning och en ny möjlighet. Man ska se det som att förändring faktiskt är på väg tidigare än vad man tror. Man ska se den beredande funktionen som en avlastning och som en hjälp. Vi kommer försöka i den mån vi kan påverka att morgondagens leverans blir än bättre än vad gårdagen var. Och så kanske vi får fundera på vad det här ska heta då. Beredande funktion låter ju inte så kanske jättehäftigt, och vi har inte heller klart med namn på vad titeln på de som blir rekryterade kommer vara heller då. Vi får se om det är någon där ute bland våra lyssnare som kan komma tillbaka med ett bra förslag. Det är vi tacksamma för. Ja. Det tar vi gärna emot. Är det någon som har någon bra idé, det är bara att vända sig. daniel.gibara@trafikverket.se. Ni är välkomna med era idéer och förslag på vad vi kan heta. Då tackar vi för att du tog dig tid för Järnvägspodden så här efter semestern. Och önskar lycka till med den nya rollen. Tack så mycket. Tack Jörgen. Tack Ulf. Det var jättekul att få vara här. Och på återseende. Tågtelegram. Ann-Sofie var ju inne på punktligheten. Men vi kan väl för sakens skull dra siffrorna en gång till. Punktligheten för persontågen första halvåret landade på 90,7%, vilket är en toppnotering sedan måttet STM infördes 2013. Vi såg också en toppnotering vad gäller antalet framförda persontåg, drygt 509 000. Och totalt, inklusive gods- och tjänstetåg, rullade 678 255 tåg på spåren. Och hoppar vi till juli var persontågens punktlighet alltså 92,6% och godstågen 83%. Och den sistnämnda är det tredje bästa resultatet så långt tillbaka som vi har mätdata. Du tar över Staffans mikrofon och nu tar du över mina punktlighetssiffror också. Var ska det här sluta någonstans? Men det var inte bara punktligheten som visar på goda siffror. Historiskt sett så brukar trafikinformationen få ett sämre betyg under sommarperioden. Men årets siffror visar på ett trendbrott, och om det beror på till exempel getingmidjans alla åtgärder, sommarens kampanj om ett korkat Stockholm eller något annat kopplat till initiativen tidigast trafikstart eller tid saknas, det återstår ju att se. Hur eller hur, det visar väl på att vi gör många bra saker i branschen. Även här finns förresten ett mål, och det är ju 80%. Siffran för T2, det var 72%, vilket faktiskt är ett all time high. Och kampanjen handlar om sommarens banarbeten. Och då får vi en radioövergång till en fråga kopplad till underhåll.
Här har regeringen meddelat att man förlängt Erland Olaussons uppdrag om överförandet av basunderhåll från Infranord till Trafikverket. Och det nya datumet för avrapportering är den 31 december 2019. Och vi stänger väl nyhetsuppläsningen där, tror jag, va? Det blir lite tunt, men vi lovar att återkomma med lite mer fullmatade nyheter i kommande avsnitt. Det gör vi. Men sådär då, då var höstens första avsnitt packat och klart. Hur känns det, Jörgen? Har premiärnerverna gått över? Ja, premiärnerverna börjar avta. Och vi får se om jag hinner med så många avsnitt att jag kan kalla mig rutinerad innan Staffan kommer tillbaka. Om man kommer tillbaka. Ska hur som helst bli en spännande resa. Mm. Det slår mig lite att vi borde nog göra en rundgång här, det vill säga återkomma till ett ämne som vi har adresserat tidigare i podden, och det är ju angående MPK. Både Johnny och Daniel var ju inne på att de har olika beroenden till MPK. Sen förra sommaren pratade vi om en sak och tänker, har du hittat något lämpligt arbete vi kan besöka? Vi har ju faktiskt lovat att vi ska få lite skit under naglarna vi i podden. Ja, det finns lite tankar och idéer där, men that's for need to know, och de som lyssnar på podden to find out. Kan man säga så? Ja, säkert. Och när det gäller den här tävlingen som vi utlyste i det sista avsnittet förra sommaren, där har det faktiskt varit knäpptyst. Så det får vi väl se här då, om Daniel får något napp nu när han har lämnat ut sin egen e-postadress i podosfären till förmån för kreativa namnförslag på hans beredning av den beredande funktionen. Så vi får väl uppmana eller be ödmjukast er lyssnare att gärna mejla Daniel. Ännu hellre får ni såklart mejla oss med synpunkter på det vi sagt eller borde sagt. Skicka dina förslag på innehåll till janvagspodden@trafikverket.se. Tack till dig som har lyssnat och Jens som har rattat med ljudet. Podden hör du igen den 16 september. På återseende. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.